Jag antar att vissa bilar är lättare att älska än andra. Det är många som älskar Porsche eller BMW eller Audi. Och vissa älskar Corvette eller Mustang eller Tesla. Ingen tycks älska andra generationen Renault Megane. Jag ska inte säga att jag älskar den heller. Men jag hatar den inte. Inte just idag i alla fall. Jag har ägt den här bilen i drygt 2 år nu och redan första dagen gick den sönder. Okej, nu startar Renault Megane. Ibland har den bara vägrat starta, men jag tror jag har klämt på vad som går sönder nu. Orkar inte hålla sig vaken. Problemet var trasig tändspole och 2 eller 3, jag minns inte exakt, är redan bytta. Jag tror inte den kan vara bytt. Den kan också vara bytt. Står den för länge laddar den ur och gör den där är den omöjlig att öppna. Jag förstår verkligen inte på det här låssystemet. Det verkar som att det på något vis är kopplat till elsystemet. Går liksom inte att öppna, inte ens med nyckel. Och när bilen är låst och urladdad så går inte motorhuven att öppna. Jag har fått ringa låsmedlen. 2 gånger faktiskt. Jag tror det kostar 1500 spänn varje gång. Nyckeln är ju heller ingen nyckel utan något slags modernt kort. Fläkten är lite speciell. På 1:an, ni har den lite grann. 2:an blir lite mer. 3:an, wow! Vi har ett läge till, 4:an på dörren. Så varför köper man sig en Renault Megane 2? Ja, det korta svaret är såklart snålhet, men det är inte hela sanningen. Oj. Nu har man det bra, det brinner i brasan, det börjar skymma. Jag tänkte ett ljus till och med. Och man får slå sig ner med paddan och skanna blocket. Det känns som det här med att skanna blocket på kvällen har liksom blivit en folksjukdom för män mellan, jag vet inte vad, 18 till 99. Och ni har säkert precis som jag, alltså, vet man skannar efter någon, det vet jag, 80-90-tals Porsche vill man väl ha kanske, eller en Mustang V8. Varför inte? Nu är vi på helt andra sidan här. Jag ska tipsa om en trål som jag fick av min kollega Hans Hedberg. Han får all cred till det här, men jag tänker att jag ger den nu även till er. Jag måste säga, alla bilar, modellår, vi håller oss på den här sidan millenniet, så från 2000 då, där så. Och det vill bara vara realistisk till, ska jag säga, 12 då kanske. Och här har vi en god grej, va? Till 10 000 mil. Perfekt. Och det här är mysigt. Nu kommer den riktiga liksom. Vad är vi på nu? Nu är vi på 3200 annonser. Way too much. Kolla här nu då. Till 30 000 spänn. Boom! 300 annonser. Nu, gott folk, är vi på botten. Och simmar. Då ska vi se här vad vi hittar för mysigt. Tänk, det är ändå under 10 000 mil. Så att helt kack kan inte vara. Okej, Peugeot 207. Jag vet inte. Citroën C3. Lågmil. Ja. Peugeot 206. Mycket franskt. Chevrolet Matisse. Fy fan. Megane, kolla. Men det är fel generation, va? Hyundai Atos. Riktig sån pensionärsvagn. Chevrolet Matisse. Rover. Streetwise. Den är fan cool. Det här ska man ju ha ju. Va? Snacka om att det här är en framtida klassiker. Men shit. Det är liksom som Audi A6 Allroad eller vad är det? XC70 fast på fattigt engelskt vis. Snacka om mycket bil för pengarna. 5 000 mil. Det är ju liksom ingenting. Här, kolla där! Megane 27,9. Oj. Vilken cool färg också. Där kom den.
Ja, men ni förstår, det är svårt att få någon typ av känsla när man simmar runt där på Blockets dybotten. Rover Streetwise, visst. Eller Megane 2. För att det måste vara hatchbacken. För jag behöver inte säga det till er, ni har ögon, ni ser ju. Det här är en form som är unik. När bilen kom 2002 hette Renaults chefsdesigner Patrick Lecumont. Ursäkta om jag eventuellt snubblar på uttalet. Och för drygt 10 år sedan var jag och min kollega David hemma hos honom i hans hus i Paris. Då hade han pensionerat sig och visade stolt upp bilen han var absolut mest nöjd med. Renault Initiale Concept. Den här bilen blev ju Renault Avantime sen och den hängde också med designen till Velsatis för att sen rinna ner till det här. Jag tycker den är rätt ball ändå. Alltså, ni får tänka att det här är en bil som konkurrerar med Volkswagen Golf. Sen att det här inte sålde lika mycket, det är ingen sån superchocker. Jag gillar den här linjen, den som går där. Bara ett rakt streck liksom. Och den som korsar. Rätt coolt. Jag tror ändå att det här liksom, det är liksom en framtida klassiker. Det här är ju, men det är en keeper. Så, den här gör man sig inte av med. Om du inte vill lägga ett bud.